Carola Häggkvist och dottern Zoe chockar, följarnas starka reaktioner. Carola Häggkvist och dottern Zoe har en väldigt nära relation. Nu syns de båda i en bild där de är oigenkännliga. Carola Häggkvist, 56, är mamma till sonen Amadeus Sögård, 25, som hon har tillsammans med ex-maken Runar Sögård och dottern Zoe Häggkvist, 14, som hon på egen hand adopterade år 2012. Zoe får vi titt som tätt en glimt av då hon dyker upp på Carolas Instagram, på en scen, eller i en publik för att stötta sin mamma. Under årens gång har vi flera gånger fått se Zoe växa upp allt mer och ändras i sitt utseende. Men nyligen delade kändisdottern en video på TikTok där faktiskt både hon och mamma Carola såg annorlunda ut. Bilden på Carola och Zoe chockar, helt oigenkännliga. I videon syns två olika bilder på Carola och Zoe. En av bilderna är från när Zoe var betydligt mycket yngre. Daget, står det i bildtexten. Nästa bild verkar däremot vara tagen i nutid, där man ser att Zoe är äldre. Men både Zoe och Carolas utseenden är förvrängda på bilden. De verkar nämligen ha på ett filter som ändrar deras drag i ansiktet. Läpparna ser bland annat större ut, ögonen mer sminkade, käkbenen mer framhävda och näsan skarpare. Följarnas reaktioner efter nya bilderna på Carola och Zoe Häggkvist. Videon har fått stor spridning och i kommentarsfältet finns det följare som reagerar över bilden. Vad sker? Frågar en förvirrad följare. Men de allra flesta tycker bara att mamman och dottern ser söta ut. Du var så söt på den bilden, skriver en följare. Så gulliga, kommenterar en annan. Nej, vad söta, skriver en tredje. Vad gulliga, hälsa Carola, hälsar en fjärde följare, vilket Zoe faktiskt svarar på. Det ska jag göra, skriver hon i en kommentar tillbaka.